Jag föll och blev hängande upp och ner. Insikten gjorde mer ont än foten. Det blir inget OS för mig. En av mina rekryter körde mig till sjukhuset. Det handlar om att lära sig att leva med smärtan. Kontrollera den. Att ge upp var aldrig ett alternativ. Vi fick inte sluta så här. Skyttet har alltid varit mitt fokus. När någon säger att jag inte kan, då kommer gnistan som tänder elden. För visst fan kan jag.